Vem har vi framför oss? Caroline Burman heter jag. Caroline Burman, och ja, du kommer från? Kalix. Vad ska du sjunga för oss idag? Castaway med Work of Art. Okej, bra, varsågod. Tack. Oh, oh, remember all those made trouble. And when we stayed in our bed. But now you're gone and I'm still left here. With nothing but your sweet scent. So many feelings left inside. Millions of words to say. Only your picture in my head. How can I make you stay? I'm feeding your eyes. I'm falling from your sky. I'm counting the days. Hoping you come back. I always see you. Longing for you. Hoping you return. Without your demand. I'm only cast away. Nu ska jag berätta för dig, Caroline. Du är studiosångerska, eller du är liksom en inspelningssångerska, eller du sitter i din, du är pluggsångerska, du sitter på din musikskola och sjunger. Du är inte ute med publiken och kontakt med den. Men fortsätt köra hårt. Jag ska göra det. Gör det. Yes, tack så mycket. Tack för idag, Caroline. Tack. Hej.